Då tänkte jag som så här att vi ska reda ut reglerna kring serven, var vi får ha vår bollträff, hur vi ska stå med fötterna, egentligen allt. För jag vet att det är en stor diskussion där ute och vem kan hjälpa oss bättre än Svenska förbundets domarbas Mats Harrich? Ja, men Mats heter jag, är 51 och bor uppe i Gävle. Jag är sedan några år tillbaka ansvarig för förbundets sida för domare och regler. För att hamna rätt i hur vi förklarar hur serven ska gå till på ett regelrätt sätt så ska vi vara bekanta med ett område på banan som vi kallar servboxen. Här har vi vår servlinje. Här har vi vår centrallinje. Och vi tänker att centrallinjen går hela vägen bak till bakväggen, bakglaset. Om jag ska serva diagonalt dit mot backhandspelaren så är det den här ytan som är servboxen, området som min serv ska slås ifrån. Det där stämmer inte riktigt för att regeln säger egentligen att det enda som behöver vara i det här området är att vi har vår markkontakt inne i boxen. Man måste ju stå så att säga i vad man kallar för sin servbox. Och när man servar så får man ju inte gå, hoppa eller springa utan man måste ju ha en fot i marken då. Man kan göra vissa små fotförflyttningar så länge liksom inte originalstansen förändras. Och hur mår du inombords när du ser LeBrons serv då? Ja. Det finns flera exempel, Men samtidigt så ska det ju också, det är ingen ursäkt om man säger så då, men man ska se det från domarstolen och den positionen man befinner sig i liksom. En domare kan ju inte döma på någonting man vet hur det ser ut på en tv-skärm utan man ska se det själv från stolen också. Och bollen måste ju studsa i den här rutan då. Den får inte studsa till exempel på linjen. Då är det ju ett servfel. Och likadant att när man träffar bollen så får ju inte foten kliva över linjen heller. Utan det måste vara i luften. Det är helt okej. Om man liksom är i ett steg om man säger så. Och foten befinner sig i luften. Ja. Så kan du vara över så länge inte du har satt ner foten i en annan yta. Så precis. Och det är likadant där att om man studsar bollen i lite vinkel framåt så kan du ju ha bollträffen framför linjen. Och studsar du bollen i en liten vinkel åt sidan så får du ha bollträffen på den andra sidan om den här tilltänkta centrallinjen också. Så länge vi har vår studs i servboxen, så länge vi har markkontakten vi har i servboxen, det gör att vi kan ha vår bollträff såväl framför som i detta fallet denna sidan om centrallinjen. Det blir ju en fördel för mig att utnyttja den otydligheten i regeln om jag ska fram och täcka den raka returen efter serv. Då har jag en liten hälsning från detta avsnittets sponsor som är Nordic Padel Festival som kommer att gå i Malmö på Malmömässan 26-28 augusti. Vill ni veta mer om den mässan så kolla in hemsidan. Så vill ni träffa mig där och träffa branschens alla aktörer. Jag kommer att hålla klinik för 4 lyckliga vinnare av en tävling som kommer senare i år, så håll utkik på sociala medier. Så jag hoppas att vi ses där. Det kommer att bli en festival för alla paddelälskare. Den tror jag satt. Den eviga diskussionen, hur högt får vi ha vårt tillslag på bollen? Är det höft eller kanske till och med midja? När jag började spela paddel så var det ett rykte om då att det var höften som gällde. Och sen så började jag intressera mig för reglerna och gick in på det. Och då stod det ju waist i den engelska regelboken. Och sen så stod det också så i den spanska regelboken om man översatte den. Så att jag kontaktade helt enkelt internationella förbundet och även domare på World Padel Tour för att kolla vad det är som gäller. Och de svarade samstämmigt att det är midja som gäller och skickade till och med en jättebra bild till mig. Det är midjan, vilket då gör med fördel att när vi servar så sträcker vi på oss för att få upp den här träffen eller tillåten
träffhöjd på bollen så högt som möjligt, för då har vi en fördel av, för då kan vi slå en flackare serve. Och när vi släpper bollen, den ska ju då som sagt studsa i serverutan. Vi kan släppa bollen, vi kan kasta ner bollen, vi kan också släppa den uppåt om vi så vill. Det spelar ingen roll, alla varianter är tillåtna. Dock är det min rekommendation att vi släpper bollen så att vi har kontroll. Då släpper vi bollen, blir det likadant varje gång. Det som är det viktiga är att vi hamnar rätt i träffpunkten så att den är godkänd serven. Och då är det ju midjan och neråt som gäller. Här då. Nej, du får inte slå den i vägg på egen sida innan den går över. Det får man inte göra. Icke godkänt. Det är ju rätt. Men... Billys nya. Lobba på serven så att den studsar ut ur banan. Det är fullt tillåtet. Ja, det får du faktiskt göra. Jag har inte sett det på någon elitnivå, men på lite lägre nivå så har jag sett det. Men det är helt okej att göra, så träna på den, Andreas. Erkänn att du vill säga, det får man, och lycka till med det. Ja, lite grann så faktiskt. Men ja, jag är ju inne på att vi kan få problem med denna servern om den inte blir rätt. Nackdelen är, om du inte sätter den fullt ut så har du släppt fram den till nät ju. Känns ju dumt. Vad gör jag då som motståndare för att få serven bort den? Just det. Vi kan väl ta det i 2 steg. Första steget, låt oss säga att vi har en matchdomare som dömer i en domarstol på matchen. Så är det ju matchdomaren helt enkelt som dömer, och det är han som avgör om spelaren gör en korrekt serve eller inte. Så att som spelare så föreslår jag att man spelar på alla bollar tills domaren helt enkelt gör ett call. Och tycker man att de gör fel så kan man ju säga det till domaren då, som helt enkelt får kika noggrannare eller göra en bedömning. Så det är ju scenario 1. Vi har ju matchdomare på vissa tävlingar, lite större tävlingar. Men hallarnas beskaffenhet gör ju att vi kan inte ha matchdomare på alla banor. Utan då har man ju en ambulerande överdomare, kallar vi det för. Så tycker man på en match att motståndaren servar felaktigt så kan man ju först börja med att säga till motståndaren att jag tycker att du kliver över i serven, säger vi. Och så kan man väl hoppas på att servaren förbättrar det helt enkelt. Gör han det inte, då kan man tillkalla den här ambulerande överdomaren som helt enkelt får stanna och titta och se hur det ser ut. Och då har överdomaren rätt att döma bort serven om den skulle vara felaktig helt enkelt, fast man inte är matchdomare utan man är överdomare. Och kanske där det är störst diskussion kring det här i ligaspel och så, där vi inte har tillgång till domare, hur gör vi då? Ja, alltså det står ju i en tillämpning av reglerna att man dömer ju på sin egen sida, och det gäller ju alltså bollar som eventuellt går i vägg eller galler först eller vart de nu går. Så att man har egentligen inte rätt att döma på motståndarens sida, och serven sker ju på motståndarens sida. Så att det är ett bekymmer. Ja, det är uppeggat och klart för diskussion. Ja. Och bra stämning på banan. Ja, precis. Ja. Nej, men jag vet, alltså paddeln har ju långt och är mycket en sport med lite gentleman's agreement. Men det är väl klart att när det blir hett så kan det ju bli jobbigt. Och finns det då utrymme för diskussion så kan det ju bli så, tyvärr. Ja. Men jag vill också göra en sån lobster. Jag har faktiskt aldrig testat. Vi får se, vi måste ju överraska med någonting. Alltså jag är född utan händer, det är mitt problem. Det var länge sedan nu, men ett tag fick jag det till mig väldigt, väldigt ofta. Och det är det returnerande laget, för de står var de vill när de ska ta emot serven. Ja, precis. Det enda som står i regelboken är att alla 4 spelarna måste befinna sig på banan när serven slås.
Och om det då är tillåtet med spel utanför så att ytan utanför banan ses som spelyta. Alltså det känns lite långsökt kanske, men skulle man kunna förstå det här utanför då? Nej, inte när serven slås. Då måste alla 4 spelare befinna sig på banan. Du får inte vara på motståndarens sida. Nej, precis. Nej, på sin egen sida. Man förlorar ju en poäng så fort man nuddar motståndarens sida eller till exempel hoppar över nätet eller något sånt där, så förlorar man ju poängen. Och då är det ju riktigt dumt att stå där från början. Och det är likadant om man nuddar motståndarens galler till exempel, då förlorar man också poängen direkt. Ja. Och det gäller ju även då om det spel utanför banan tillåtet. Om man är ute och hämtar en boll men kommer åt motståndarens galler på utsidan, då är det torsk. Just det. Ja, jag har inte mer kring serven. Jag tackar så mycket för att du tog dig tid för att hjälpa oss att klara ut det här. Tack Andreas. Det kommer bli kaos när den här videon släpps, så nu kommer alla börja utnyttja det jättemycket. Gött! Ska du börja värma upp igen, Billy? Ja.